och det blir jävligt jobbigt att växla med det. Så författaren, ni behöver inte skriva så jävla många, ni behöver inte hoppa så mycket. Hoppa inte i de här liksom. Alltså, har ni det, utan håller till en jävla ort så att jag kan i alla fall få vara i den orten. Jag ska ta det med alla mina kollegor. Ja, ta det med mina kollegor. Släng inte in en smålänning i någon jävla stan. Liksom. Veckans gäst är skådespelare, författare och en av våra mest uppskattade ljudboksinläsare. Vi är väldigt glada över att få sitta med veckans gäst, Lou Kauppi. Tack, det känns jättekul och hedrande.